ingen abonnent. Men min kompis också kan hjälpa mig. Men jag tappade jag också av när jag fortsatte på det. По сути, что не мягко нас им созвонит. Он тебе профессионал, то вот так и не мя будет. Но именно, или нам пара стране пилна его отряд. Вы не умеете, как лабы свои было. Ну, ты я писал, что не пьет. Jag har en gammal tid. Vad det? Vad det? Just man har det. Ja. Man har gjort det här valet. Men det är inte så mycket. Du kan inte sätta den upp här. I apparaten. Utvecklingen nu, att de börjar bli utåt, sitter uppe, utåtriktade. Tappas klara. Jag har märkt att det är väldigt farligt att vara mot socialt farligt. Det är ju rolig ålder. Så hostar de lite där? Ja, men jag är på att säga det. Ja, men jag är då bekymsaustöses. Jag vill ha massa saustöses. Ja, men lite förkylt. Hur är det då med hennes utveckling? Är hon något på golvet och tar sig lite hit och dit? Jā, viņa rāpoz atpakaļ un ceļās uz ceļīšiem un šūpojās uz ceļiem un rokām, tā kā. Jā, un krīpa, man liekas, man bāk lengas krīpa. Jā. Un sami izlām rietas, man ir uppo knēna un feministi gumja. Jā, nu kā ir liksom inte krīpa ordnas, men nu futum är de på olika ställen i alla fall. Jā, viņa pārvietos visu, ko es izstāju, kur es gribu. Jā, hun vender rot en vilk. Hun vender runt förstås, från mage till rygg och rygg till mage. Ja. Hur är det med... Vi ska se här. Du får en sån här av mig, för då när den tittar. Jag ger henne en kloster. Så, om vi tittar på den. Då går den händerna på. Och så har hon den förstås, och sen kommer den andra handen, så flyttar ju. Från ena handen till den andra, det är också lite nytt. Och sen åter hon köpt lite här när hon hälsade och hon har väl lite ljus för att se om det är jordbär. Ursäkta, ska jag tolka det här? Jag hörde det så ganska dåligt. Jordrar hon och ljudar. Jo, men jag tappade sen kanske på en ganska rumma mejterna så att det ka viņa skaņas labas izlaiž un... Jā, jā, jā. Jā, jā, mums klāt, jā. Viņa ir divi zoberi izāpuši, tāpēc... Un pats to tender. Jā, es iedi drēglē līdzi un so. Jā, es redzu, mēs piekalojas. Un kur mēs maten, nav? Kā viņa rēšana ir? Viņa ir krūts pienu un nedaudz viņu jau piebaroja reizi divās dienās. Reizi divās dienās? Jā. Hon jag fortfarande amma henne men ibland väldigt sällan så typ varannan dag ger jag lite såna välling. Ja men mat då? Får ni inte någon mat och gröt? Ja men är det någon varannan dag? Vad heter hon? Hon äter hennes modersmjölk. Ja men jag pratar mat. För är det någon varannan dag? Vad heter hon? Då vill jag att jag ser att jag är så bezenite. Ja.
Bet to viņa neēd katru dienu. Viņa ēd tikai pienu un to biezniņu varbūt reiz dienās viņai iedod. Jūs domājat, ko var nopirkt veikalā, jā? Nē, es pati tā esmu. Jo Jūras un Grēna sāk smūt, ir tam vēdzi un ceļā var amā dāgaļu. Tā mums nevēl var jūt. Men om hon ammar så mycket, då behöver hon inte ha välling, utan då är det väl kanske gröt och maten du behöver jobba på och komma framåt med. Es gaidīju gaidu, viņai paliks tie 6 mēneši, tad es sāku vairāk piebarot. No 6 mēnešiem ātrāk nevajag piebarot. Tad es ātrāk nedaru neko. Jag behöver mat som innehåller fibrer för att tarmen ska få arbete och bli mätt. Ja, bröstmjölken har inga fibrer så att klostenar för att de snart kör det. Då håller de sig inte mätta. Har de nu också fått tänder så är det inte så bra att de äter på natten. Un, ja nav šķirvē, un piemā jūs, kad viņa, kā, nu, grūti viņa, viņa nav pārādes, nav tāds sāpas, tad jūs mani teikt, ka viņa sāk gubiņas rādīties, viņa nav līdz vajadzības šķirvē. Nu, jā. Viņa aizmirst pateikt, ka tāpēc arī viņa slikt puļ pa nakti. Jā, mamma. Ko ir šķirvē? Mamma. Mjölken innehåller mycket socker. Es esmu mēģinājusi, nu es sāku ļoti lēnām, es nesāku tā uzreizi, trīs reizes dienā varot ar putrām, es pa dienai lieku klāt kaut ko citu, vienu dienu padod vienu, tad es pamēģinu, viņš un ar viņai nesāk vēdās un nepūšās. Jo to riedzējums par šīs, jo dienas ir par jāmātājiem, nevēl iegūmi ir uz man dāne ulikā. Nē, nu būr elitīgām, jo būr iepušņu, so nu ir jābā. Ir jūti bra. Medan man ammar och börjar lite successivt så. Och det är ju bara några månader. Du borde vara uppsättes med din sparrna och kör dagar. Vad du tog ni ska göra? Paula, så jag är där här ett och sitt tag och sådär. Uppsättes och passade med din lod. Man ska också se dagar som du ska fjärversiskos. Tagad mātei pie daktai klusu stāvi. Te jau bara no tā tie piedari börjar, ne neguri upi. Det tar lite tid att lära sig äta ju, innan man kommer upp i fulla. Protams, uzmanīgi tā ne jau visu reizi, ne jau daudz reizi sākās, un man ir jāļauj viņa pierastīt. Jā, sen är det ju lite så här att när man lagar mat till barnet eller tar från familjens övriga mat, det kan man ju göra om man bara lätt saltar. Det måste inte vara helt osaltat, lätt saltat går ju bra. Nē, viņa tieši teica otrādi, ka ciplokus un dabiskās garšvielas var dot, viņa teica. Jā, es saku, protams, mammai, man jūs, tas ir pilnīgi vienalcīgi. Du sojot vīlē, ka ārskatu man kā niehen. Jā. Var dot. Så, då ska vi lyssna på det. Undersöka henne lite. Vi går bort lite. Jag kommer tillbaka och rapportera. Så. Prosit. Tak. Så, ska vi se.
Det är alltid hissning bara man håller i den så går ner. Det är så fint. Så fint är det. Det blir väl bra med den här maten. Jag hör ju att jag börjar för att jag har planen. Jag har börjat så nyss. Då får jag ha lite förpapir och låter mig inte ta det burken äta. Ja. Är det något annat som du har någon fråga? Ja, vi har det här. Men vill du ta det här med kvällen? Nej. Hur är det med vaccinationen här? Har du fått vaccinationen? Mm. Har du inte fått vaccinationen? Nej. Så i Sverige finns det bara svenskribbade vacciner. Jag har inte bestämt mig än, och det vill jag låta vaccinera en av dessa. Men vi är inte ensamma om det. När vi talar om vaccinationer, nu är det grundvaccinationer, så talar vi ju inte ens om polio, noll och stelkramp. Vi pratar inte om polio, difteri och stelkramp. Det finns smittor bara man rör sig i flygplatser, med den rörligheten vi har med folk i världen så kan man ju utsättas för smitta. Den senaste nyheten vad gäller polio i Sverige är ju att av alla de här psykiska barnen som kommer och får uppehållstillstånd så har det ju varit polioutbrott där i Syrien. Så att där har vi speciella hänsyn, vi försöker begränsa och vaccinera dem extra och ta prov, men när det gäller polio så är det väldigt smittsamt, så skulle det vara ett barn så kan det finnas hundratals barn runt om som så det kan vara risk och realitet även här i vårt skyddade Sverige. Polio kan ju ge väldiga följder om man får det, om man inte är vaccinerad. Vaccinationen ger jättebra skydd och det är den snällaste vaccinationen vi har. Det är okomplicerat. Det är så här skönt att någon koreansk vinge väntas vaccin ska se vad som är som vaccin av covid-19-spritter. Kan du berätta lite mer om själva vaccinet och så har du som den kommer? Det är ju svenska vacciner vi har. Un vai ir iespējams tās vakcīnas dabūt atsevišķi nevis kompleksās potes? Kā man to, kā man vēr, jā, mērā cīnēnā,
kan man inte. Därför att vi erbjuder inte det. För att vi har sån upphandling på vacciner. Och det är gjort efter den vetenskapen som visar att det finns ingen anledning att göra så. Det är inte bättre att ta den separat. För barnet är det besvärande på massor av stigning. Vad gäller det vaccinen? Det är minus nu cirka ett bostad som jag passar sig på kanske minus en. Kan du berätta om några tidsbegränsningar av det här vaccinet? Först vill jag nog gå igenom de här grundsakerna när det gäller de hårda valutan som är polio, difteri och stelkramp. Difteri kan man ju också tycka att det är en banal sak som vi inte ser i Sverige. Men det är ju därför att alla är vaccinerade. Vi har ju nu sett med öppnare gränser, inte minst mot forna Sovjetunionen, att det kommer in mycket difteri. Och den är ju i sig inte farlig, det är en halsinfektion som man kan bota med penicillin eller bara bota, det är inte så farligt. Ja, vi ska se vilka specialfall på den minus slavista på rådertas på skärmen. Ja, men jag vill ta det här först. Det tar det här först. Det hörde vi inte. Ja. Därför att de positiva sidorna överväger, annars skulle vi inte vaccinera alla barn i alla länder. Om man inte är vaccinerad mot difteri och råkar ut för smitta, så kan man ju få en giftbildning av bakterien. Så att man får det som heter äkta krupp. Som ger väldigt svår luftvägsinfektion när man krävs i sådana här inlagringar i luftvägen. Äkta krupp. Ja, jag har varit varpa i sitt väg. Vad betyder krupp? Hon vet inte. Nej, men det är ju det som vi inte ser längre med folk för. Att det täpper in. Det är en väldigt allvarlig sjukdom. Och den kan vara svår att känna igen nu i sjukvården eftersom vi inte har den så ofta. Därför att de allra flesta vaccinerar ju. Men hur yttrar den sig? Man kvävs i sådana här membraner som bildas i mittvägarna. Av vad? Av den infektionen när den blir giftbildande. Vilken infektion? Difteri. Du pratar difteri fortfarande, ja. Och sen när det gäller stelkramp, där är det ju väldigt viktigt egentligen att hon skulle vara skyddad redan före sommaren. För då kommer hon ju vara ute bland lite jord och så. Och barn har ju ett beteende så de får det där i sig. För det finns i all jord, det finns i svensk jord också. Och det är en jättefarlig sjukdom. Bătă stingocrambie, de unde a avut în caz spaniozen, multe mâne ca strubie, i-a avut rata, pe care nu plisul am mai tăs, da bacterie, i-a dat să ne se vrea de avut toți crambus. Det måste man ta stora så, för det finns aldrig lite hudrifter. Eller man äter den, man får i sig lite jord och gräs när man är ute så, när man är så liten. Det behövs inget särskilt. Det ökar ju förstås vid sår, men det får ju små barn också ofta. När de skaver sig eller river sig. Och du är väldigt spännande, men du är väldigt slags.
Det är också en... innebär det att barn får inte gå på marken, liksom får inte vistas på... Det kan man inte säga. Skulle säga hellre vaccinera barnet så att den har fått två vaccinationer före sommaren. Då har den ju ganska bra. Det är inte det att komma på att det är vaccinet, att man vill vaccinera. Jag måste prima att det är att vaccinet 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 är De där vaccinerna, de skyddar inte helt att 100% från att bli smittat. Det betyder bara att själva sjukdomen blir bara lättare. Nej, det skyddar helt mot felkram. Men skyddar... det är inga starka fästingarna framför. När det gäller difteri så skyddar det ju mot det som är farligt, att det blir toksinbildning, giftbildning. Och polio skyddar ju mot att det går in i nervsystemet så att man får de där förlamningarna. Man pratar om det här för att det är så att det är så Sen ligger det i programmet också den här förkylningsbakterien som man kan få hjärninflammation med följder av och som man kan få den här fruktade strupblocksinflammationen. Den heter aktiv hemofilus influensa. Det har vi ju fått bort de farliga sjukdomarna, att vi inte ser dem längre. Det ger oss en Och sen är det ett vaccin mot kikhosta i den. Kikhosta är ju egentligen inte en farlig sjukdom, den är ju jättejobbig och den är jättefarlig för små barn. Då ska man få bukt med det på de små barn, då måste man ju vaccinera i befolkningen. Och sen är det då den senaste tillgången med hepatit B. Och det är också för att det är öppna gränser och folk rör sig i världen så att man börjar få in hepatit B som ju kan ge följder för lever och leversjukdom om man får den. När det gäller negativa effekter så påverkar ju inte här att det ger ett sämre immunförsvar på något sätt. Barnen får tillräckligt mycket förkylningar och sånt som triggar immunsystemet och håller det igång. Man kan få den dag man sticker barnet. Att det blir lite ömt förstås, där man har stuckit, som en liten lokal rådnad. Man kan få en lätt feber samma dag. Det värsta som kan hända med den här, det är barn som av någon anledning reagerar på sticket och när vaccinet kommer och kan få en slapphetstillstånd. Där det ser ut som att de tappar formen men fortfarande andas. Ursäkta, jag fattar inte, det är så mycket som låter. Det värsta som kan hända, som är väldigt sällsynt, är att barn som kan få slapphetstillstånd precis när man ger, ja, precis när man ger vacciner. Precis då, alltså, när man får det här? Ja. Okej. Ja. Och, Som i och för sig inte ger, det ger inga följder, men det kan ha varit lite dramatiskt, men det där var mer när vi började med det nya kikhostvaccinet och vi sedan bytte till ett bättre kikhostkomponent som är på helcell som har mindre biverkningar. Jag har faktiskt aldrig sett det på 20 år. Man har
Jag har inte samma namn.